Hallå, hallå. Det är Rickard Sjöberg här, om ni inte känner igen mig. Men det är faktiskt det. Som ni kanske har sett så har vi lagt upp en massa klipp på sista tiden där vi söker deltagare till Heta stolen i Postkodmiljonären. Och vi har fått in massor av ansökningar och efter lite intervjuer och tester och sådana saker så har vi kommit fram till att vissa ska få chansen. Och en av dem är Elinor Stärky. Och jag tänkte faktiskt personligen överraska henne med den glada nyheten. Men jag vill ju inte att hon ska känna igen mig direkt. Så jag håller på att bli lite utklädd här. Jag ska vicka som kafébiträde. Det är där mötet kommer ske. Elinor Stärky, här kommer jag. Hur var det här då? Funkar semlan? Det var jättebra. Jag kan flytta på den nu snäll. Absolut. Ja. Får jag ta hand om den eller? Ja, varsågod. Det är väl lika bra om man får göra lite lön för mödan här. Vi får se om de har... Hallå. Hallå, hallå. Hej. Vi hade beställt, eller vår chef har beställt någonting. Vad helsike vet du, var ny på jobbet. Ja. Alltså, och nu glömde jag kort. Ja, du har inget va? Ja, hur gör vi då? Jag har mitt kort. Har du det? Ja. Alltså, så får vi ju fixa det sen då. Ska du swisha det sen då, eller hur gör ni då? Jag vet inte. Nej, men i sådana fall... 50-50 eller? Ja, eller så kan vi ju... Det kan ju du få tillbaka på lön i sådana fall. Om det, fan, jag glömde det. Förlåt. Ja, det är inget bra att gå och handla utan pengar. Nej. Nej, det var inte... Det inte ens i Kalmar funkar det. Det ja, Monica då. Jaha, då var det kort eller kontant. Kort sa du då, va? Kort, ja. Ja, då trycker jag det. Oj, nu åker det ut grejer här med... Du vet, ja, jag får be om ursäkt, men du vet, det är ju ny på jobbet. Jag bytte ju däck på lastbilar sånt. Så. Och jobbar på dagis parallellt. Oj, ja. Trycker vi. Nej, nu blir det galet igen. Då. Alltså, jag kanske måste ringa en vän och kolla det här då. Ja, eller ska vi ta det på... Om inte du fixar det så. Faktura. Ja. Jag tror det här, det kommer fram. Vi vet ju var ni bor någonstans. Ja, ja, ja precis. Bara gå över torget. Om inte detta funkar, ja, då kollar vi med publiken tycker jag i sånt fall. Ja, det kanske vi kan göra. Vad tycker ni här? Om inte detta funkar med fakturan, vad gör vi med dem då, de här gallningarna som kommer hit utan pengar? Va? Men hallå. Diska, bra förslag kan jag tycka där då. Om jag kollar så här med er, vad då följande har ni inte beställt? Mandelbiskvi, semla, kaffe eller tårta? Kaffe tror jag inte. Nej, det tror jag inte. För det har ni själva. Ja. Det är rätt svar. Ja. Då så. Och du fattar fortfarande inget va? Här har jag stått och flöttat med dig och sagt 50-50, ring en vän och fråga publiken och ställt en fråga. Och du har svarat rätt och jag har sagt att det är rätt. Ändå hajar du ingenting. Nej, det Elinor för tusan! Va, gaska upp dig nu. Vad är detta? Jag tänkte att du skulle jag heter inte Tompa utan jag heter Rickard Sjöberg. Och du är så sjukt. Förlåt. Förlåt. Och du har sökt i Heta stolen. Ja. Och du är hjärtligt välkommen till Heta stolen. Jag har precis blivit helt blåst. Jag är supertaggad. Det ska bli jätteroligt att få prova på det här. Och förhoppningsvis få med sig en summa pengar. Jag tänkte bara att det var lite knäppjök som stod. Elinor, välkommen till Heta stolen. Tack, tack. Du är antagen. Tack.